Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Det är Clone Ronin Dangerzone och där är Vippit. Hej Vippit. Hej då. Hej, vi ska döda varandra. Det ska vi faktiskt. Ja, GLHF. Tackar, tackar. Vad ska vi göra här inne då? Döda varandra. Ah, nice. Jaha! Och just det, den där strålen får man inte hoppa in. Nej. Men... Jaha! Jag hoppar in i strålen då. Kan du stå still? Jaha! Akta strålen, Vippit! Annars då... Jodå, det gjorde han. Fan dig! Nice start. Nu då? Ja, nu får du välja en skill point. Eller jag fick vart då? Vart då? Jag får inte välja skill points. Nej, det kanske bara om man dör. Va? I don't know. Är inte det lite konstigt att du får välja skill points när du dör, men jag får inte välja skill points? Det är en tråkig arena om inte annat. Ah, kamsi, kamsi. Oh. Wow! Träffar jag då? Hallå? Nej! Nej! På riktigt! Headshot! Headshot! Skit ner dig nu, jädrar. Men varför får inte jag välja checkpoints? Det vet inte jag. Eller vad säger jag? Grejer. Aj! It's okay, Robin! Things are overrated! Jaha. Jaha, nu ska vi se här. Nu ska vi se. Bam. Och armor din shit. Wow. Nej, nej, jag har ingen energi. Ingen energi. Wow. Aj, som fan! Oh! Ah. Jag hade ingen energi. Jag kan, bågen är ju skitdålig för man har ju aldrig, man har ju aldrig någon energi. Jag har sagt det. Oh! Ah, det var lite dåligt. Ja, oh, dågen är ju inte ett allt. It's time time. Man tar den där rackaren där kanske. Kom då, ta din lille rackare du. Ta din lille rackare du då. Jag ska dräpa dig krispigt. Ja, ja. Nej men, har du suckat energi? Blöja. Ah! Klass! Ah! Nu är jag slut på energi! Tolas! Lilla A. Woho! Aj! Jeeha! Jag hittade dödsstrålen! Jag fucking dör! Det var jätteroligt! Du bara ramlade rätt in i strålen! Jag hämtar en ny hammare till dig! Gör du! Gör du hammer det! Hammer time! Hallå så! Oj, oh, jävlar vad stor hammare! Aj, min fot! Airhorn.com, UAV. Okej, du ska få smaka pilar nu. Nej! Jo. Jag vill inte ha pilar! Nej, skojar bara. Det gjorde du inte alls. Oj. Är du hallå! Där uppe? Du där uppe, din lås. Figa! Hallå, Vippit! Hopp! Du missar du. Dålig. Alltid. Vänta, jöda, hur känns det här då? Aj, fuck hur känns det där då? With a single swing he died. Nu, jädrar. Det är jättedumt om du har... Om jag har block. Ja. Ja. Om du träffar när jag så stilla också. Jag försöker hota ditt riktiga huvud här. Ja, mitt riktiga huvud. Ah! Nej! Nej! Nej, bajskotte, Whippet! Fy fan, vad tur du har! Okej. Okay. Nu, jävlar, nu ska jag visa dig ett och annat, säger Bosse. Gör det, visa mig ett och annat, Bosse! Fuck you. Visa mig ett annat boss. Kom och visa mig. Hallå du. Hallå Bosse. Ja, jag var nästan nu. Vad tur du har då.
skitkotte. Ja. Aj, min min bajs. Ben. Båda börjar på B, okej. Okay. Tack så mycket. Fan. Vilken tur du har. Smussade med min lilla knive. Okej. Ska vi se, kan vi ta den där? Varför får jag bara 2 poäng när jag har överlevt så jävla länge mot dig? Ja, därför man får dem när man dör. Du ska få mitt gamla poäng när jag dör. Poäng, poäng. Wow! Hörra. Så där fick man inte göra. Exakt! Kamsi, kamsi! Akta att du strålar ur bilen. Hjälpa mig, vad nära den strålen var där. Det strålar en whippet. Vart fan är du nu? Här är jag. Jag kör då. Don't you try. Nä? Hör du Aragorn, din gamla Legolas? Ja, Aragorn, din gamla Legolas. Ja då. Ska du... Okej. Okay. Nej. Jag gör som jag vill. Ja, det gör du faktiskt. Kom, kom, fina din lilla affeltruck. Vart är du ens? Alltså, vacker då kommer att skjuta dig själv. Ja, visst. You were the one, Anakin! Aj, rätt i hälften. Live by the sword, die by the sword. Rekord. Du, jag borde kunna få någon sorts armor breaking shit, alltså. Typ så här att den går igenom din block. För att det är ju jättedumt. Då har man ju en skill så kan man blocka allting man har lagt på pilen sen. Ja. Det är ju jätte weird, kan jag tycka. Ja, någon sån sak. Kom, ska du få kebab i pit. Oh. Ja, det där är ju jätteweird alltså. Tänk om man lägger 10 poäng i pilbåge. Ja. Sen så köper du en skill. Aj, mitt huvud. Det var snyggt. Sen är jag cooked liksom. Ja. Det är inte lite weird? Det kan man tycka. Ja, jag tycker det. Det tycker du. Jag tycker det. Nu är full armor med trucking gladiator här. Full armor. Gladiator! Mm. Woho! Oh, jävlar. Hjälp. 360. No scope! Wow! Aj, mitt ben. Ja, jag tror jag kuttade ditt ben. Oh my god, det var det där. Ah! Vad har du hittat där? Ah! Fan då! Din strålen! The golden stråle! The golden stråle! Nu jävlar! Jag skjuter! Nej! Nej, sa jag. Okej! Okay. Aj jävlar, vad händer? Hoppla! Oj, gud, hjälp mig. Hjälp. There is no god where you're going. 360 no-scope! Hallå, så. Nej. Nej, men gud, vad sensitiv i tiden det här är. Hjälp! Come over here! I saw it, fläsk. Watch out, human! You may die! One life remaining. One life remaining. It's me versus you. With the one life remaining for me. Ja, you. Spel, där ska jag aldrig spela igen. Aj, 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 vad du kuttar mig. Du kuttar mig. Kalle. Aj. Ah! No energy left. Oops. Wow, vad hände där? Wow. Aj, men skit ner dig.
Åh, oh, det var mätt i huvud! Ja, kära tittare, var det här någonting ni vill se mer av? Glöm inte att tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Så ses vi imorgon en helt annat. Då ska vi nog upp lite något. Kanske. Oj, jajebula. Kanske det, kanske. Kanske det. Nej, det vet jag. Ha det bra! Hej då!